Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga din VU. Jag heter Naima. Och jag heter Maria. I dagens avsnitt pratar vi om vad vi gör som praktikanten, men också vad du kommer att göra om du är intresserad av att arbeta här. Denna termin söker vi 4 praktikanter för våren 2021. 3 som verksamhetsutvecklare, 2 stycken i Malmö och en i Växjö. Och en praktikant med fokus på migrationsfrågor i Malmö. Att vara praktikant på Rädda Barnen är jättekul. Du får prova många olika saker. Som verksamhetsutvecklare arbetar du direkt med Rädda Barnens lokalföreningar i Skåne, Blekinge och Småland. Och du får stötta och utveckla dem i deras arbete. För dig som kommer göra praktik inom migration så kommer du jobba med strategiskt och operativt arbete för barn och unga inom migration i Skåne. Du kommer bland annat få jobba med kartläggningar, omvärldsbevakning och att vara involverad i olika projekt som vi jobbar med här på Rädda Barnen. Om du är praktikant här så är det jättebra om du har tidigare jobbat med eller är intresserad av sociala medier. För det är någonting som vi gärna vill fortsätta utvecklas inom. Det är också viktigt att vara en utåtriktad person eftersom du kommer träffa många nya människor under din praktik här. Så det är kul om du gillar att lära känna nya människor. Som praktikant har du också möjlighet att uttrycka dig och utveckla organisationen på det sätt du tycker passar. Till exempel, jag håller en föreläsning med uttrycksföreningen på Malmö universitet. Och jag har bland annat varit med och planerat och organiserat vår stora medlemsträff under hösten, kurskalaset. Det var jättekul, man fick blanda olika kunskaper och komma med sina egna idéer. Nu är det dags för er att ansöka inför vårterminen 2021. Ni hittar mer information om de platserna som vi har pratat om nu på jobb.räddabarnen.se. Skicka in er ansökan senast den 8 november. Och om ni har några fler frågor så får ni jättegärna höra av er till våran mejl infosyd@rb.se. Lycka till! Och vi ses i nästa avsnitt. Hejdå!